бросает. Vi slog rakt igenom pansaret. Träff! God verkan! Vi slog rakt igenom pansaret. Fienden träffad. Vi dingar dem bara. Vi slog igenom pansaret. Fienden träffad. Genomslag.
pansaret. Träff. God verkan. De är ute ur striden. Träff! God verkan! Bra verkan! Fienden förstörd! Fienden träffad. Den satt i plåten. Träff! God verkan! Målet utslaget! Nästa!